Ja, men vi har ju städat skitmycket nu. And you drive away. Det är så blött när jag diskar. Jag är för stark, kolla här. Kolla, det är något som du vill göra till någon. Jo, men jag försöker fungera det ut, för jag har löpt den här till cutting tune, så det skulle vara lite slö. Det var ju så, tänkte jag. Ja, gick igen med dem. Man ska vara i prem med vacken, jag kan skit i huvudet. Vilket jävla beteende! Hey! You know, fly, you fly away! Men måste man få göra det som igen? Vad har du gjort? Bara ta nästa då! Ner till Malmö, ska hon bli av med lite skitkartonger och kläder och tavlor och sånt. Vilken jävla latmask!